Tjena, välkomna till Magnus blogg, säger Gizmo. Gizmo! Kom här! Här, oj! Läget, säger våran hund. Gizmo! Ska jag säga något till tittarna? Lipar du åt dem? Det var det värsta. Gizmo, vad är det för fasoner? Det bara ligger och steker det. Ska vi gå ut snart? Yeah, ut och gå. Kissa lite. Bajsa lite. Ska du ta upp efter husse ifall han bajsar? Gizmo, kan göra det. Var en duktig pojke att göra det. Får du ta med stor riktigt sån här. Det får du fan komma med en container, vet du. Visst du får lassa. Nej. Yeah. Är du hungrig, Gizmo? Jag har mat. Alltid sugen på mat, säg. Jag säger, ska vi ut och gå och så fyller husse på matskålen sen. Så att jag vet att jag har paskalainen. Duger det? Oj. Det går framåt, säger Gizmo. Det går framåt. Tjena. Ska vi gå ut, gubben? Ska jag säga hej då till tittarna? Jo.